När jag och Abel var mitt uppe i att jobba så tappade jag synen och fick känselbortfall i min vänstra arm. Och det har ju hänt förr. För ett år sedan så levde jag under en väldigt stressad period och kom in i psykisk ohälsa. Och den senaste tiden har jag mått jättebra. Men med alla intrycken som har kommit här nu så kom det tillbaka. Och jag kan inte göra något annat än att vila och hoppas på att det går över. Men nu har jag vilat hela eftermiddagen och tyvärr så hjälper det inte, utan jag måste låta en läkare titta på det. Det är ju jättetråkigt att detta kommer så snabbt in på. Jag trodde ju att jag mådde bra och att jag var redo för detta. Det värsta som kan hända nu, det är ju att detta sätter stopp för min fortsatta vistelse på farmen.